Mapada! Men hepp och gosse, hej! Hej! Kolla här! Att du så här missar! Nej. Jo förresten, kan du hämta ett ljuskort åt mig? Jag tror att jag behöver det. Oh, hej förresten! Jag är lite högre än dig eftersom jag sitter på en högre stol. Hej allihopa! Sträck upp dig, sträck upp ryggen så att jag står upp hela videon. Du kan börja med intro, kör intro du, det vill du göra. Hej och välkomna allihopa till Mapadax Duo FIFA 2. Hej och välkomna till Mapadax, tillbaka. Får jag ta över? Nej. Du pratar väldigt lågt, märker jag. Det är knappt att det hörs. Okej, bra. Hej och välkomna tillbaka till Mapadax Duo FIFA 2! Oj! Du hypar upp det här. Nej, men vad kul att ha er tillbaka här. Det här är alltså Duo FIFA avsnitt 2. Två! Och det har jag ju båda gjort med ett finger. Två! För er som inte förstår det så är alltså Duo FIFA är en serie med mig och just Emil Voxnag. Det är ju några som tror att Duo FIFA betyder att det kommer andra gäster. Icke sa Nicke, just Duo FIFA, jag och Emil. Ja. Ja. Det är väl rimligt. Det är rimligt, det är så det ska vara. Ja. Nu måste vi också rulla introt för Duo FIFA. Ska du bidra med lite musik kanske till det? Vi har gjort en ny intromelodi. Ja. Kommer vara något sånt här. Ja. Hej och välkomna till Mapadax. Igen! Här kommer det. Här kommer introt. Kommer här! Okej, och då är vi tillbaka. Yes. Och då är det dags för att börja, ska vi börja spela eller ska vi sitta och snacka för länge? Du vill se någonting om din Instagram? Ja just det, ni kan gå in på Instagram och avfölja mig. Ja, jag vet, Emil har en stängd profil. Yep, och du vill behålla det så. Ja, gå in där, skicka förfrågningar som ni aldrig svarar på. Ja. Och sen så tar ni bort förfrågan om ni går. Så ni alla ska då in, skicka förfrågan och sen ta bort den. Yes. Om igen. Kan man göra det? När som helst. Ja, tre gånger per dag gärna. Emil Voxenhag heter du va? Ja, bara så. Emil Voxenhag. Med två A. Två A i slutet. Ett G. Det är viktigt. Hämta online-trupperna. För Lemar måste vara upgraded. Mbappe måste vara upgraded. Titta nu! Skillnaden. Kolla. Att mitt försvar gick ner. Mitt anfall gick upp. Nej, men kolla på Lemar. Han har gått ner. Mbappe upp på 80. Ja. Från 71. Man får inte glömma Mujumba Nkita. Man ska aldrig glömma honom. Okej, vi kan göra en rolig regel. Båda måste ha en riktigt dålig spelare på plan. Typ att jag stoppar in då Lina. Du ska ta Kean. In med Kean. Istället för att gå in. Istället för att bara typ. Istället för att gå in. Så Lina för mig då. Vad har vi på Lina? Har vi på det? Lina stavas L-I-N-A. Och är vanligtvis ett? Ett namn. Ja, Falcao ja. Och Dani Alves. Flacco Jacco. Kameran är lite skakig. Du märkte att han var lite hackig i kameran. Nervös. Nu kör vi. Nu är det viktigt läge här. Ta bort den här tränaren nu. Oh, så. Nu kör vi. Fokus. Hur byter man? Ja, borde du kunna. Ja, du kan allt va? Jag är intresserad av Kean. Ja, Kean. Och jag är lite intresserad av Lina då. Ja, du. Nej. Bollen upp till Lina. Åh, ja. Nej. Lina, vilken kille så att säga. Oj, oj, oj. Nej. Lina. Nej, han fick hybris. Mbappé. Den. Aj. Falcao. Snyggt spel. Mbappé. Falcao är långsam. Åh, oh, så du ber det var henne. Gjorde en banana split. Bollen tillbaka till Lina som drar till. Fruktansvärt. Starkt. Nej, men vadå? Pass the ball behind. Pick it up. Never seen such shit referee in this shit country. Pass behind, pick it up. Play 15 years, never seen referee in this shit country. Han sa ingenting hårt, han sa bara wake up! Wake up, wake up, wake up! Det roliga med Zlatan när han blir arg är att han låter inte farlig. Nej, det är sant. Han låter som en tonåring typ. Wake up, wake up! Ja, han får ju väldigt nasal ljusröst. Ja, det måste vara upphetsningen i honom. Ja, det måste vara. Vadå? Vad pågår? Jämmer, vilken tönt. Där, Raggi har vi. Raggi.
Ingen sommar utan raggi. Ingen sommar utan raggi. Ja, just det. Oj, det är ganska dålig kvalitet på matchen än så länge, eller? Nej! Subasic! Ja, det är lugnt. Nej, det är åkan. Nej! Det är det. Det är min enda bra spelare. Falcao, klacken till Lina. Åh, även Lina. Kolla på Lina. Vilken fruktansvärt första halvleken då. Ja, det blir riktigt dåligt faktiskt. Men... kom igen nu andra. Nu skärper vi till oss båda två. Yes. Higgy kanske kommer in i en avgivning. Är han lite tjock? Han är lite små rund som jag. Men han är ju inte det. Nej, kanske inte. Det alla säger. Kanske inte. Barn där ute, allting är okej. Okay. Allt är okej. Okay. Familjer kan se ut på olika sätt. Man kan ha två pappor, två mammor. Man kan ha en rund pappa och en mindre rund pappa. Det är en otroligt bra brytning. Lina kom fram skadad. Det spelar en roll. Nej, det spelar väl inte absolut. Nej, absolut inte. Lina kommer fram här. Nej, det är otroligt. Och Lina kom fram här. Och dra till! Spelat. Lina kom fram här. Lina. Ja, han tar sig förbi. Nej, det här är helt otroligt. Nej, det är... alltså, han är... Visste du att Lina är döpt efter Robert Fowlers målgest? Lemar! Rakt på Buffon. Ja, den är inte illa. Nej, men det är inte sant. Aj! Få tillbaka bollen. Lina! Dra till! Och där kommer det! Lina! Kristoffer! Lina! Gör 1-0! Ja, han smäller in den. Det är ett skitmål. Det är bara tur. Det ser du, kolla. Ducka där, Falcao. Buffon slänger sig där nere. Jag provar här nere. Ifall den dippar. Den kanske dyker. Det såg ut som det. Han hinner säga allt det på vägen ner. Väldigt viktiga minuter för honom. Men desto bättre då för mig att slå till på ett andra mål kanske. Nej, men titta på Falcao. Falcao mot just Lina. Så tar emot till igen. Lina kommer fram, han kommer säkert göra igen. Det är det som är roligt. Lina kommer fram. Ja, det är snyggt att se vidare. Fram mot Lina. Som dribblar av. Passar fram. Och den. Nej! Det där är sjukt. Alltså, då är helt väck. Det där är så snyggt mål. Det är så snyggt mål. Kolla Lina här. Klart. Buffon återigen. Jag provar. De säga det. Nej! Buffon! Där! Han bara, nej! Säg det inte där! Han kommer klacka där borta, tror jag. Och där är matchen över. 2-0 till mig! 1-0 i matchen. Precis. Lina och Mbappe. Då kör vi alltså om då med andra lag. Helt enkelt. Jag kör gärna Zlatan alltså. Jag vill vara Juventus. Varför då? Jag älskar dem hela livet. Ser inte Pjanic ut att vara Europas suraste spelare? Han trycker liksom fram hakan. Jag bara, vi måste ha en bild. Nej, men jag måste bajsa. Nej, vi måste ha en bild nu. Han bara, oh, yeah. Ser du han nere till vänster där? Vet du vad jag sätter honom? Rashford. Där, på reserverna. Bort med dig. Väldigt viktig match här nu. Jag vann alltså förra matchen. Du vill ha revansch. Ja, det ska ske där. Han är världens bästa man. Så här. Vad är jag? Ska vi spela med dem här? Är det alla mot alla eller? Kolla rynkorna! Så är det rynkorna på domaren! Vad är det? 14 streck! Kom igen! Åh, börja med klack! Ja, det är fint ju. Ja, det är frispark. Han ska ligga! Det ska ligga här! Nu tar vi till på skott, testa och se vad som händer. Ja, 1-0 tidigt, Zlatan, fin kille. Nöjd. Ja, okej, det är en tung start. Men jag undrar honom det, nu är skadan allt. Det är kul att vara bär. Zlatan är riktigt bra, han är på hugget, som vi noterar här. Cuadrado. Oj, oj, oj. Ja, absolut. Nej, ja, fegt. Fegt och rädda. Micky till Valencia. Och in mot Zlatan. Och nicken i mål. 2-0. Det är ju härligt ju. Det här är det overkligt. Alltså, han gör den där då, eller? Kolla på honom.
Zlatan. Poggis. Men du bara försöker ens. Jag tror att jag ska bissa. Ah, nej. Men gör, men spring. Domaren. Vem är man som, alltså han har gått ut av. Åh. Och den. Åh. Han ryker på den. Kolla här. Finns det något mer rött än det här? Finns det? Finns det något mer? Vi gör ju det. Så här. Bakifrån. Skottet. Är det inte helt? Forbarn tar emot det snyggt och drar till på volley! Hörnan in på Zlatan! Oh! Så här som min fotbollstränare till mig när jag var P16. Det är för dåligt. Det här, det var hans dåligt? Dåligt. Dåligt. Det är för dåligt. Det, här, det var hans enda feedback. I, ja, det är ingen bra feedback. I matcherna. Då. Det är för dåligt. Oh! Lycka den! Det måste vara hans. Alltså då. Första halvlek över. Du drar till på skott här med Dybala då. Nej, det blev Alexandre. Så det hårdaste som går härifrån. Zlatan tar till. Oj, den går in. Upp mot Zlatan, tar emot den. Fin kille. Han gör ju så, så att säga. Han gör så också. Inte längre. Inte längre. Zlatan kommer fram. Förra bollen. Och han gör... Det är klart han gör Rabona-chip, eller? Onaturligt för läget att göra Rabona. Han är på väg bort och bara, jag måste bara. Jag kollar med huvudet på henne där alla står så här. Nej, det kommer aldrig gå. Mm. Och där är matchen över. 4-0 till mig. Vi kör en avgörande match. Ja, du har inte Juventus. Skitlaget Juventus. Ja. Så Emil trotsar alltså för att jag ska ha United. Den sista matchen. Trotsar. Ja, men du tvingar mig att vara United. Ja. Ja. Är vi okej med att jag har Romero på centimeter? Nej. Jag kallar Fellaini. Fellaini heter han. Fellaini går in på centimeter. Det är absolut. Avgörande matchen. Kom igen nu, Gosse. Vi får inte glömma att det kommer komma fler avsnitt. Så Emil har chansen till revansch på många sätt. Inlägget här! Oh, jösses, vilket läge! Oh, Camiro! Nej! Jag drar! Nej, det är för bra. Jag är för bra. 1-0 till Emil alltså. Bra start för dig, dålig start för mig. Men jag vänder här. Ja, nu så. Upp med den. Och sen, cykelsparken! Du har ju, apropå Zlatan och cykelsparkar, det finns ju några stycken som nästan gick in som är väldigt sorgliga. Så det är en brytning från himlen. Nej! Det är svårt läge. Kan det hända igen, Gavirå? Exakt. Nu kommer frisparken. Varför tar han den? Zlatan, ta emot den snyggt. Ja, det gör han vackert. Och ta till! Poggis, till Zlatan. Tumma till! Okej, okay. Första halvlek över. Bra av mig! Förlåt? Dominant. 1-0 till dig i första halvlek. Dominatrix. Willock in istället för Fellaini. Det är en tydlig direkt grej bara. Willock in där på mitten. Vem är Willock då? Fin kille bara i den handen. Herrera och Willock in. 57 Willock där. Ja. Han kommer att avgöra. Ja. Ja, det tror jag det. Vem springer där? Om inte Willock! Akta! Det är repris på första målet. Saul. Kolla hon där. Har du sett något surare? 2-0 till Emil och nu är det press på mig. Oj, oj, oj. Willock springer. Willock! Willock tar sig fram! Willock! Willock faller och det är... Offside. Frispark och rött kort. Straffa. Frispark. Nej, mest. Och rött kort. Det är som om man bara drar till på kraft här. Bara chans om något. Jag vet inte. Det går säkert jättehögt över. Zlatan drar till. Ja, jag lurer. Zlatan! Willock är uppe på bortre. Åh! Men! Bajé! Någon finns där inne. Zlatan! Där har vi reduceringen! Hoppet lever! Viktigt läge nu att komma ikapp. Vegetarian. Nej, nej, nej! Oh, stark! Nej!
upp. Alla måste upp. Alla måste upp nu. Zlatan, viktig nick. Slå bollen. Martial. Knacka till Mkhitaryan. Det är så fult, men det är så rätt. Eller kanske inte är så rättvist, men det är härligt i alla fall för mig. Ah, det är helt otroligt det här. Tänk om du går upp och gör mål nu. Men framförallt Willock. Tänk om han går och avgör det här nu. Tänk om han går och avgör det här, Willock. Ajy. Och Mkhitaryan. Zlatan. Mkhitaryan. Det är som en film det här, Emil. Det där tyckte inte jag var kul. Emil kommer fram. Och där match. Och där är matchen över. Det känns som att Emil, jag känner ju samtidigt en jag ummar för dig i det här läget, Emil. Ja, det var ju kul. Vi ses nästa gång. Det hör ju till att man kanske bör säga då. Du kan sätta det här. Hej allihopa. Nej, men det hör ju till saken att Emil spelar inte FIFA ofta. Du har ju inte FIFA själv. Nej. Och de enda gångerna du spelar FIFA är när du spelar med mig. Så att det är ganska bra då. Då måste man höja upp honom mer och bättre än de här resultaten. Jag tycker att det som var fint, det som jag tar med som från plussidan av den här matchen, är att Matthew Willock glider in och avgör. Det var hans genombrott. Ni är hans första A-match. Ja, ni skårade då Willocks genombrott. Känns det stort. Han kommer till din mål. Det är ett chip här från dig. Det är chili. Har du ryser till det? Ja. Ja. Otroligt fint. Vill du ha forebank? Alltså, vill du ha en liknande som forebank igen nu då? Så sikta in dem på någonting. Vi säger get well soon. Ibra. Get well soon, Ibra. Ja. Inte krya på dig, Zlatan. Ja, krya på dig, Zlatan. Är det ni ska kommentera den här gången. Ett hjärta också kanske, eller? Det var otroligt. Ja, vad man vill där. Det var otroligt ju. Det vore väldigt, väldigt sent om ni nu kommenterade. Krya på dig, Zlatan. Stavning får ni bestämma själva, lite sådär. Vi kan väl sikta in oss på Maximilian eller Vincent Ibrahimovic då. Sitta och titta på den här videon på sin iPad. Ja. Att han då visar kommentarerna för farsa Ibrahimovic. Ja. Det är bra. Och vi kan nästan garantera att Zlatan kommer vara här. Ja, här, mitt emellan. Nästa du och FIFA. Precis. Ni vet i alla fall det vanliga. Ni går in och följer mig på mina sociala medier. På Twitter, YouTube Mapparadax. På Instagram Mapparadax. Och Snapchat Mapparadax. Och ni går in och avföljer mig på Instagram. Jag har inte Facebook. Och inte YouTube. Har du Snapchat? Nej. Har du Twitter? Nej. Nej, men då är det bara Instagram och ska avfölja dig. Gå in och avfölj mig på Instagram. Och så ska ni lämna en like för Emil. Kommentera som sagt, krya på dig, Zlatan. Yes. Och så får ni precis som vanligt subscriba eller prenumerera om du inte redan gör det. Så får jag se att vi ses nästa gång.